2011 värdet på en tavla i miljoner kronor ändras under några år enligt y är lika med, skriver här, y är lika med 10 multiplicerat med 1,1 upphöjt till x. Alltså tavlan kostade 10 miljoner år 2005. Där x är antal år efter år 2005. Vi skulle tolka, räkna och tolka y prim 2. Ursäkta. Okej. Okay. Y prim först. Ska vara c eller k. Nej, c. Det blir samma med ln av a. Så 1,1. Det blir samma med a. 1,1 upphöjt till x. Så y prim 2. Det är så här, 10 multiplicerat med ln av 1,1. Det blir 1,1 upphöjt till 2. Så har vi 10 multiplicerat med ln av 1,1. Det blir 1,1 upphöjt till 2. Blir det 1,15. 3, 2, 5. 1,15 miljoner alltså. Vi pratar om miljoner här. Kronor. Per år. Ni får skriva naturligtvis miljoner, men jag skriver i grundpotensform istället. Vad ska man, hur ska man tolka den här? Det tolkas jag att det, år 2007 så ökar värdet på den tavlan med 1,5 ton, inte 5, 1,5 ton kronor per år. Så.